Mamma har sagt att vi ska spela på teatern och det tycker jag ska bli roligt. För teater är svårt. Det är som en sån här matematikgåta. Man ska liksom tänka och så ska man säga det man tänker. Det gör man på teater. Man tänker högt. Kanske jag träffar någon jag känner på teatern. Det kan ju vara någon i publiken som jag har träffat. Och då får jag väl prata med den. Att jag tar en paus från teatern och pratar med den jag känner.